årets midsommarbingo närmar sig. Ja, vi firar med Sissel Kyrkjebø, Liamo, Camilla Hedström och John Lundvik. Ja, och mat och prat och allmän glädje står Pia Johansson och Annika Andersson för. Dessutom så spelar vi fyra bingo. Alltså, vilket midsommar! Bingo Lotto, midsommarafton klockan 8 på TV4 Play och TV4.